Så, då är det dags att få varmt välkomna vår klimat- och miljöminister, Romina Pourmokhtari. Varmt välkommen. Vi är så glada att du har tagit dig tid att komma till den här jätteviktiga konferensen för naturvård och biologisk mångfald. Så att, jag lämnar över till dig så får du starta så tar vi lite frågor sen. Fint. Jag tänkte ställa mig här. Jag har nämligen hört att det här är ett sammanhang där man vill och orkar lyssna på de här lite längre linjetalen. Så ni får helt enkelt se till att vässa öronen för här kommer det komma mycket tätpackad information. Låt mig bara börja med att tacka för möjligheten att få tala på den här konferensen som jag vet samlar väldigt många engagerade och aktiva naturvårdare i Sverige. Jag vet också att SLU:s Artdatabank som ju arrangerar den här konferensen under många decennier har haft en rad miljöministrar på besök. Den här konferensen är ju viktig för alla som vill rädda den biologiska mångfalden och bättra vår fantastiska natur. Och här får vi senaste nytt och kan diskutera alla de utmaningar som finns i arbetet. Och jag kan skvallra lite om att jag och min politiska stab har sagt att vi önskar att vi hade kunnat sitta här under hela den här konferensen när vi har sett på programmet. För det är verkligen fantastiska frågor och ämnen som ni ska stöta och blöta. Men vi har märkt att det är en av få nackdelar med att faktiskt sitta och styra och sitta i regering. Att vi inte hinner ta tiden och är uppbokade med nästa bestyr. Men jag har hört att det finns online också så vi ser fram emot att lyssna på allt det ni har framför er. Så ni har viktiga dagar framför er och jag är övertygad om att ni har väldigt mycket att se fram emot när jag har tittat på programmet. Men det allra viktigaste arbetet som Artdatabanken genomför det är ju arbetet med rödlistade arter. Kunskapsbygget i det svenska artprojektet och att man engagerar allmänheten i att rapportera artfynd i artportalen. Det är en fantastisk verksamhet som kombinerar två beundransvärda svenska egenskaper. Å ena sidan vetenskaplighet och välordnad pålitlig forskning. Å andra sidan en allmän uppslutning där alla kan bidra och ett folkligt engagemang bidrar till vår gemensamma natur. Så tack snälla till er som håller igång Artportalen och till alla som rapporterar fynd i den. Sist men inte minst så är ju Artdatabanken också en viktig samarbetspartner till den internationella naturvårdsunionen. Och jag tycker verkligen det också är någonting som är värt att lyfta. Exempelvis genom det arbete som sker i att ta fram kriterier för rödlistning av arter i hela världen. Och det är ett fantastiskt bidrag till Sverige som ledare i det globala arbetet för biologisk mångfald och mot artutdödheten. Idag har jag tänkt att berätta för er om regeringens naturvårdspolitik, våra satsningar och prioriteringar. Men innan jag går in på enskilda frågor så måste jag kommentera någonting som jag är säker på att ganska många här i rummet har tankar och funderingar kring. Nämligen vår budget. Sverige befinner sig i en tuff ekonomisk situation med rekordhög och ihärdig inflation, höga och oförutsägbara energipriser. Vilket har slagit hårt mot många verksamheter. Personligen är jag väldigt bekymrad över förutsättningarna för arbetet med kalkningen som sker för att motverka försurningen av våra vattendrag. Kalkningen har ju drabbats väldigt hårt av både inflationen men också specifikt bränslepriserna som ni säkert vet. Arbetsmaskinerna som sprider kalken har blivit väldigt dyra i drift och kostnaden för kalkningen har ökat så pass att det ekonomiska stödet från Naturvårdsverket inte har lyckats hålla takten. Utöver det allmänna konjunkturläget med högre inflation än på 30 år så finns det förstås en annan allvarlig faktor som påverkar vår budget i den här regeringen. Och det är Rysslands anfallskrig mot Ukraina. Kriget är ett akut problem som tvingar svenska staten till tuffa prioriteringar. Och låt mig vara konkret. Sen 2021, det sista året innan kriget bröt ut på riktigt, så har försvarsbudgeten ökat med 17 miljarder kronor. Det är nästan lika mycket som hela klimat- och miljöbudgeten. Och självklart önskar jag att situationen hade varit en annan, men regeringen har varit tvungen att förhålla sig till det akuta omvärldsläget och göra tuffa prioriteringar i det. Men trots det så är det här årets klimat- och miljöbudget den näst högsta som Sverige någonsin har haft. Och det kan man inte tro när man läser tidningen, men siffrorna talar tydligt. Och det är just på grund av att den här regeringen prioriterar de här frågorna och ser behovet av att vi fortsatt
engagerar oss och finansierar ett arbete för klimat och miljö. Vi ser ju att utan ett arbete för en hållbar utveckling och förbättrad biologisk mångfald så riskerar vi ju till slut att drabbas av lika akuta och allvarliga konsekvenser som de som följer av det krig som just nu rasar i Europa. Det har skett neddragningar sedan i fjol och det får förstås väldigt kännbara konsekvenser. Både för naturvården och för de som gör jobbet i fält och i myndigheternas kontor. Men det är en situation som vi måste förhålla oss till på ett så konstruktivt sätt som möjligt. Och i det här läget så måste vi försöka hitta vägar fram för att klara av de mest akuta frågorna. Vi måste fortsätta framåt. Och här vill jag gärna att fler bidrar från forskningsinstitutioner och civilsamhälle, men också inte minst från näringslivet. Vad har då regeringen tänkt att göra den närmaste tiden vad gäller den biologiska mångfalden? Ja, regeringen satsar fortsatt på skydd av värdefull natur, totalt över 2 miljarder kronor. Jag kommer också driva på för att regeringen arbetar för att aktivt motverka artutrotningen globalt och i Sverige genom bevarande av särskilt känsliga arter och naturmiljöer, ett hållbart jordbruk samt en fiske- och skogsnäring som fortsatt skapar miljö- och klimatnytta. Regeringen satsar i vårändringsbudgeten 40 miljoner kronor extra på skydd av värdefull skog. Satsningen är en ersättning till skogsägare som frivilligt har valt att skydda sin skog. Och jag vet också att Naturvårdsverket arbetar med bildandet av 2 nya nationalparker. Något som jag hoppas blir verklighet under vår mandatperiod. För att genomföra de mest effektiva naturvårdsinsatserna och där det är möjligt att också integrera dem med klimatinsatser så ser vi också väldigt mycket fram emot miljömålsberedningens slutsatser utifrån ett tilläggsdirektiv som de nu har. Det tilläggsdirektivet rör att de bland annat ska föreslå en strategi med etappmål, styrmedel och åtgärder som bidrar till Sveriges åtaganden inom EU och internationellt för naturvård och biologisk mångfald. Samt också att se över upptag och utsläpp av växthusgaser inom markanvändningssektorn, det som vi kallar för LULUCF. Och det arbetet leds av min goda partikamrat Lars Tysklind som några av er kanske känner till. Regeringen har ju beslutat om preliminära utfästelser till kommissionen om fortsatt genomförande av skydd och återställande av natur för att bidra till de målsättningar som finns i EU:s strategi för biologisk mångfald till 2030. Naturvårdsverket och Havs- och vattenmyndigheten har fått i uppdrag att rapportera dessa senast den 16 maj. Låt mig här kort också nämna att det är väldigt viktigt att vi gör korrekta uttolkningar och definitioner av begrepp som urskogar med mer så att vi i Sverige gör en gedigen insats som svarar mot våra åtaganden och ambitioner utan att vi låser oss på ett sätt som inte lämnar spelrum till anpassningar. Det är en generell insikt som jag anser att vi ska ha med oss i arbetet. Att förhålla oss från Sveriges sida till den lagstiftning och reglering som exempelvis kommer på EU-nivå. Det är jätteviktigt att Sverige på ett bra sätt bidrar till de höga ambitioner som EU med rätta har för arbetet. Men utan att sätta käppar i vårt eget hjul. Vad är Sveriges egentliga roll i det arbete som ska ske och hur kan vi på bästa sätt förhålla oss till EU med ett svenskt perspektiv på naturvården? Hur gör vi det här utan att göra våld på vår förvaltarskapstanke? Och det här är frågor som jag misstänker att ni med rätta också kommer att diskutera under konferensens gång. Låt mig också nämna våtmarkerna. Det är många som tycker att jag pratar för mycket om dem, men det har mitt parti haft en tendens att göra under ett kort tag, eller kort tag, ganska många mandatperioder nu, och vi kommer nog fortsätta göra det. Utdikningarna av våtmarkerna har ju under årtionden orsakat utsläpp av växthusgaser som motsvarar cirka en femtedel av landets totala utsläpp. En ganska ansenlig mängd koldioxid som kommer ut och för att sätta det i kontext så motsvarar hela Sveriges personbilstrafik. Därmed kan jag tycka att det har sin plats i vår debatt, inte bara om klimat där den ofta nämns utan också i diskussionen om hur vi verkar för en bättre biologisk mångfald. Samtidigt har ju dikarna orsakat förlust av biologisk mångfald, sämre reningskapacitet i våra vatten och sänkt grundvatten. Perspektiv som man ofta, som verkligen förtjänar att lyftas om man säger så. Och genom att återväta de torrlagda våtmarkerna så gör vi ju nytta för både klimatet och miljön. Det är bra för klimatet, det är bra för vattenkvaliteten och det är bra för markens förmåga att bibehålla kol och också för att värna den biologiska mångfalden. Och
i dessa tider är ju just restaurering av våtmarker något som regeringen har prioriterat högt. Just eftersom vi ser att de här insatserna har en stor potential att bidra till flera viktiga miljömål samtidigt. Arbetet med våtmarkerna är också komplicerat. Det är något som många i det här rummet säkert är medvetna om, men som man ofta behöver redogöra för. Och det handlar ju helt enkelt om att staten i varje enskilt fall måste komma överens med markägaren. Vi behöver utveckla olika former av samverkan med markägare. Och vi behöver utveckla olika metoder för det själva praktiska genomförandet för att få fart på det här arbetet som sker med våtmarker. Och det har faktiskt inte gått så fort som man skulle kunna hoppas på i att få igång det här arbetet helt enkelt. Det är tidskrävande, men det vi ser är att arbetet i fjol förbättrades tydligt med året jämfört med året innan. Och vi hoppas att just det här med att pengarna är permanenta och att det är en permanent satsning kan bidra till stabilitet i arbetet med att utveckla de här metoderna och således också bidra till en förbättring i mängden våtmarker vi kan upprätta. En annan utmaning med våtmarksarbetet är ju att det finns ganska stora osäkerheter både på hur stora de positiva effekterna av arbetet är men också vilka potentiella miljöproblem som återvätning kan innebära. Till exempel att kvicksilver frigörs. Och just sådana aspekter är också väldigt viktiga att vara vaksam kring när man utvecklar stora politiska satsningar och sätter stora medel till en viss åtgärd. Att se till att det sker på rätt sätt helt enkelt. Och i det här området så genomförs det otroligt viktig forskning här på SLU. Och jag vet att tjänstemännen i regeringskansliet, några av dem sitter här i salen men också i min politiska stab, följer den forskningen noga. Så jag ville också ge ett kort tack till det arbetet som sker här med att undersöka hur vi på bästa sätt kan upprätta våtmarker. Och regeringen har ju då gjort våtmarkssatsningen permanent, vilket involverar kommuner, länsstyrelser, Naturvårdsverket, Skogsstyrelsen och också andra myndigheter. Och med den här satsningen så tror vi att det skapas utsläppsminskningar med upp till 100 000 ton koldioxidekvivalenter per år från och med 2030. Och utöver det är ju då utöver vinsterna som kommer för den biologiska mångfalden. Låt mig också här kort nämna artskydd. Det är ju en fråga som jag gissar att ni misstänker att ni redan innan här har påbörjat att diskutera men även kommer diskutera vidare. Och den förra regeringen beslutade om ett kommittédirektiv för en utredning kring att se över vår artskyddsförordning. Den utredningen la ju fram ett betänkande, Skydd av arter, vårt gemensamma ansvar. Kanske några här i rummet som har satt händerna i den. Men delar av förslagen i betänkandet rör exempelvis regler om fridlysning i fågeldirektivet och i art- och habitatdirektivet. Och det är någonting som har beslutats och berätts under 2022. Naturvårdsverket och Skogsstyrelsen har också fått i uppdrag att ta fram förebyggande strategier och arbetssätt som ska underlätta för skogsbruket att planera och ta hänsyn på ett sätt som förebygger att förbuden i artskyddsförordningen blir aktuella. Uppdraget innebär också att riktlinjer och vägledningar för artskydd i skogen ska revideras och uppdateras. Och det här uppdraget gavs ju av den tidigare regeringen våren 2022 och ska redovisas den här hösten. Regeringen bereder också fortsatt betänkandet kring en översyn av artskyddsförordningen och kommer ta ställning till behovet att se över tillämpliga bestämmelser i miljöbalken. Så det är också ett arbete som pågår. Arbetet med att förebygga introduktion och spridning av invasiva främmande arter är också en prioriterad fråga för den här regeringen. Och skälet är att främmande arter utgör ett allvarligt hot mot vår biologiska mångfald. Transporter av människor och varor över landsgränserna har ökat i takt med globaliseringen och en ökad europeisk integration. Och det har ju också ökat antalet levande främmande organismer som förs in i vårt land. Och några av dem är invasiva arter som ställer till med problem. De samhällsekonomiska kostnaderna som de invasiva arterna ställer till med i Sverige har ju uppskattats till miljardbelopp i förluster årligen. Och då gäller det ju skador på människor och djurs hälsa, men också skördeförluster i jordbruket, fiskebestånd, infrastruktur, sjöfart på floder och såklart också på skyddade arter. Så att det här förebyggande arbetet är väldigt viktigt och särskilt kostnadseffektivt också. Det är ju bättre att föregå de här situationerna än att hantera dem när de väl
dyker upp. Och där är det väldigt viktigt att myndigheternas arbete med att ta fram och sprida information och ge vägledning till berörda fungerar på ett bra sätt. Därför lägger vi väldigt mycket arbete på att informera om riskerna, men också om hur olika insatser kan fungera för att hindra spridning av att spridningen av sådana arter kan etablera sig. Jag vill också nämna att regeringen har gett Havs- och vattenmyndigheten och Naturvårdsverket en central roll i arbetet mot invasiva främmande arter. Där har ju Artdatabanken med sin expertkompetens bidragit till det nationella arbetet. Exempelvis med att identifiera arter som har en potentiell risk som invasiva främmande arter i Sverige och hur de skulle kunna introduceras och hur vi motarbetar det. Och sen också det här webbaserade verktyget för allmänheten och andra att rapportera in fynd av invasiva arter som är självklart också ett fantastiskt bidrag i det här arbetet. Och från regeringens sida har vi i statsbudgeten för 2023 satsat 50 miljoner kronor specifikt för att motverka invasiva arter i invasiva främmande arter i vattenmiljöer. Ett arbete som kan vara särskilt kostsamt och lite krångligt. Och vi ser gärna att det är någonting som prioriteras framöver. Vi har ju också ett naturvårdsarbete som pågår i våra vattenmiljöer. I såväl sjöar som vattendrag så behöver vi ju stärka det här arbetet om vi ska nå Sveriges miljömål men också normerna för vatten som vi har. Och regeringen har i vårt regleringsbrev till Havs- och vattenmyndigheten tilldelat 300 miljoner kronor för att använda till lokala vattenvårdsprojekt, LOVA, som vi ser någonting som verkligen ger god effekt och fungerar bra. Så de här medlen hoppas vi ska gå till att minska övergödningen men också till olika projekt om restaurering av vattenmiljöer, biotopvård, bekämpning av invasiva arter och mycket mer. I Östersjön så gör vi också särskilda insatser för att motverka övergödningen. Och jag hoppas att det var några, kanske inte några av er, men någon här kanske hörde när statsministern tog upp det i sin regeringsförklaring. Det var av stor vikt för mig att man nämnde det, att vi har under mandatperioden för avsikt att hantera övergödningen. Som ju eskalerat något ofantligt i Östersjön. Men också att se över vår trålgläns och flytta ut den. Det arbetet behöver ju också ske med våra Östersjöländer och i samarbeten, bland annat genom Helcom och så vidare. Så att där är regeringen väldigt pigga och på. Utöver det såklart då, vikten av att flytta ut gränsen för storskaligt trålfiske i Östersjön. Och det behöver göras med hänsyn till EUs regelverk. Återigen, ni ser det ständigt aktuellt, de frågorna ni ska nöta under konferensens gång. Men det är ett arbete som jag verkligen personligen också ser fram emot eftersom jag varje sommar märker av den allt försämrade hälsan i Östersjön. Avslutningsvis, temat för den här konferensen i år det är ju EU och svensk naturvård, den gröna ryggraden. Jag tycker det är ett otroligt viktigt ämne och jag välkomnar verkligen att det här europeiska perspektivet får större plats i den svenska diskussionen om hur vi sköter vår naturvård. Våra klimat- och miljöutmaningar de är gränsöverskridande och allt strategiskt arbete med utformning av regler och fältarbete för större genomslag när det får ju större genomslag när europeiska och internationella perspektivet vägs in. Och det tror jag är väldigt viktigt att ha i åtanke. Det pågår ju just nu ett omfattande arbete inom EU-samarbetet för att stoppa förlusten av biologisk mångfald. Och här är vi väldigt måna om att det sker på ett bra sätt och att den svenska rösten inom naturvårdsdebatten hörs tydligt och högt. Och det vill inte minst regeringen bidra till genom att vi tar en större plats i EU-samarbetet när vi väl diskuterar de här frågorna och visar vägen även internationellt. Och det anser vi hela regeringen när vi har haft diskussioner kring det här är någonting som har saknats. Det gäller ju inte minst i genomförandet av besluten som vi har fattat på det senaste internationella partsmötet för konventionen om biologisk mångfald. Och vid det här partsmötet så antogs ju ett historiskt globalt ramverk för biologisk mångfald. Och där fanns det många mål och delmål för att skydda och återställa natur. Och det innebär ju åtaganden som Sverige och andra länder har lovat att leva upp till. Och jag lovar att det pågår ett febrilt arbete både nationell nivå och på EU-nivå med att på olika sätt utarbeta en väg framåt för hur vi ska möta de här utmaningarna på bästa sätt. För knappt ett år sedan slog också EU-kommissionen fram sitt förslag till förordning om restaurering av natur. Och det är ju en typ av naturvårdsinsats som blir allt viktigare vart efter vår förståelse för ekosystemens nyttor och tjänster ökar. Och jag har nämnt våtmarkerna, men restaureringen är också viktig för biologisk mångfald i andra livsmiljöer på både land och i vatten. Och
Jag ser fram emot att både hantera det förslaget från kommissionen under vår tid som ordförande, men också att se över hur Sverige ska tillämpa det här på bästa sätt. För det är ju väldigt viktigt att vi får livskraftiga ekosystem som kan bidra till vår samhällsekonomi, till vår välfärd. Och vi ser att det finns ett ökat behov av kontinuerlig, långsiktig och uthållig återhämtning, alltså resiliens i vår natur. Och det skapar vi bäst genom att restaurera ekosystem, livsmiljöer och arter. Och det är någonstans där jag vill avsluta. Vi brukar ju ofta nämna det från hela regeringens sida egentligen, att EU är ju världens bästa miljöorganisation. Det är helt ovärderligt att världens största ekonomi eller världens största samlade handelsblock går före i både klimat- och miljöpolitik. Och här får ju klimatpolitiken mycket politisk och medial uppmärksamhet. Men det sker ju, som ni här i rummet vet, väldigt mycket på miljösidan också. Och det är värt att uppmärksamma. För att när alla 27 medlemsländer går fram i utvecklingen så blir det ju väldigt betydelsefullt, just eftersom vi är en stor ekonomisk koloss. Och det gör att vi får ett stort genomslag internationellt. Så EU är världens bästa miljöorganisation och jag är väldigt stolt över att Sverige är och förblir en föregångare i EU vad gäller miljö, naturvård och hållbar utveckling. Och det tror jag att det är många i det här rummet som också ska ta åt sig äran för. Tack! Och det är ju lätt att tycka att politik är lullull. Ofta är det ju ganska tråkigt och formellt och det är förhandlingar och det är att nöta papper och politik som ska utvecklas och förbättras. Och många av de här processerna är ju komplexa, exempelvis om man ser till olika insatser för naturmiljö och så vidare. Så är det ofta, hur kan man få till en hydrologisk undersökning på ett snabbare, bättre sätt så att vi får till en våtmark på ett snabbare, bättre sätt? Så det är lullull ibland. Ja. Du täckte in många. Jag tänkte liksom hugga lite på något du sa alldeles i början. För det är en liten så här hjärtefråga för mig. Och det var kalkningen faktiskt. Mm. Det var så började jag min karriär i miljöarbetet. Men jag kommer så väl ihåg att budgeten har ju gått lite upp och ner under åren. Men just när man har sådana åtgärder som behöver kontinuerlig... Alltså vissa saker kan man kanske pausa utan att göra någonting. Min kära kollega när vi höll på med det här sa fisken dör bara en gång. Och det är ju det som är problemet när man, kan man säga, rycker undan mattan lite grann för insatser som behöver vara kontinuerliga. Men jag ska säga, hur tänker du om det? För att även om, vad ska jag säga, du har flera argument varför man minskar budgeten lite grann. Den är ju fortfarande, det finns fortfarande pengar. Men man kan samtidigt tycka att det är småpengar vi har i miljöbudgeten jämfört med alla de här andra stora posterna. Men hur ser du för framtiden för budgeten? Den ser ut att fortsätta neråt. Ja, det är ju en prognos som man inte ska stirra sig blind på. Det finns ju en anledning till att man inte pratar lika mycket om... Ja, jag har i alla fall inte sett sån uppmärksamhet riktas mot prognoserna i tidigare budgetar. Hade man gjort det hade man sett att de också är ganska nedåtriktade. Men det finns en anledning till att jag tog upp det tidigt. Och det är just som du säger, att om man... Eftersom kalkningen verkligen är ett arbete som har pågått under lång tid och fått god effekt, så är vi väldigt måna om att det fortsätter fungera. Och där är det ju helt enkelt det har skett en kostnadsutveckling som vi inte har hängt med i. Man kan ju exempelvis säga att ja, men det sker ju en generell inflation och saker blir dyrare. Men här är ju specifikt utöver då att priset på kalken har gått upp med cirka 15%, så är det ju arbetsmaskinernas drivmedel som har blivit för dyrt. Och det är främst det som många påpekar gör att man inte har råd med kalkningen. Det här är såklart någonting som jag vill att myndigheterna är väldigt aktsamma kring. Det är ju de som fördelar pengarna. Men vi har ju tillskjutit lite extra medel till de myndigheter som fördelar pengar just för kalkningen till länsstyrelserna. Och där hoppas jag att det är ett perspektiv som man kan bära med sig. Man får vara lite försiktig med uttalandena, men det finns en anledning till att jag lyfter det politiskt. Och det är just som du säger, att fisken dör bara en gång. Och det gäller att upprätthålla de här insatserna som verkligen ger effekt. Men där har vi helt enkelt inte hållit takten, är svaret på den frågan. Och det är ju just därför vi är väldigt måna i den här regeringen om att dämpa inflationen också.
vi alla ministrar sitter ju runt bordet och är lite liksom, ja, vi säger ju det till Elisabeth Svantesson att vi behöver ju mer pengar, det här är jätteviktigt och det här är jätteviktigt. Men problemet när man har en sån hög inflation är att stoppar du in mer pengar, då blir det ännu dyrare. Man måste stoppa inflationen och sluta spä på den, och det är väldigt frustrerande och svårt att behöva göra. Det är en tuff tid att ta över regeringsmakten i, men en så viktigt att man gör ansvarsfulla. Och långsiktigt är det ändå viktigt att peka på att våra klimat- och miljöbudgetar har ökat väldigt mycket under de här åren och kommer fortsatt förhoppningsvis att göra det. Eller förhoppningsvis så kanske pengar kommer krävas mindre till utveckling inom klimathantering och kunna riktas mer åt att vårda naturmiljöer. Så vi får se lite hur det utvecklar sig. Men man ska inte stirra sig blind på den här kalkylen om att alla pengar kommer försvinna, för så är det inte. Utan budgeten som läggs är där man ska titta på, och här har vi lagt den näst största i modern tid. Och det tycker jag är värt att ta lite mer fasta på än vad många gör kanske. Ursäkta de långa svaren. Vi har fått många frågor som vanligt, så att Mark här brukar, han håller koll på deltagarna, både våra digitala deltagare och i lokalen här. Vad har du, Mark? Ja, och tyvärr så kommer jag att prata lite om pengar också. Det är jättetråkigt, särskilt när det ser ut så här. Men det kommer så många frågor och funderingar, så jag känner att jag behöver göra det. Och den här näst största budgeten, det är så här klimat och miljö. Och naturvård, ser det ju inte ut riktigt så. Det har ju gått ner rätt ordentligt. Och precis som du sa, så ledde du den svenska delegationen på CBD-mötet, Kommissionen om biologisk mångfald. Hackar mitt ljud, eller hör ni? Nej, okej. Kommissionen om biologisk mångfald, och ni kom fram till väldigt ambitiösa mål, inklusive mål om miljöövervakning för att bygga upp den kunskap vi behöver, mål om finansiering av den biologiska mångfalden och så. Innan du åkte dit ner så hade regeringen lagt sin budget som du har berättat om, och så tänkte vi att det kommer väl en liten återställare i vår budget i bästa fall, så att vi kan börja leva upp till de här målen. Och där kom det ju 40 miljoner, precis som du sa. Det innebär att man sänker anslaget med 30% istället för 31%. Så jag undrar lite med tanke på de här ambitiösa målen som du och Sverige drev. Mm. Vilken hjälp behöver du av oss som sitter här som har samma intressen att komma fram i det här? Vad kan vi göra för att hjälpa dig att få igenom lite mer i praktiken också? Nu rök direkt min plan på att ha ett kort svar. Tre delar. Låt mig börja i den här änden. CBD-mötet var en stor framgång och jag är väldigt nöjd med det. Jag riktade Sveriges fokus mot att se till både såklart att ambitionsnivån är hög, men främst att vi från politisk sida deltar i arbetet med rapportering och inrapportering av hur det arbetet fungerar på global nivå. Det är ju ett område där många länder kanske håller tillbaka som är mindre progressiva, och det är jätteviktigt att du kan få rätt fakta. Så att där deltog Sverige i förhandlingarna tillsammans med Tyskland och drev på för EUs del, och jag är väldigt glad över att jag och den tyska ministern fick ansvaret för att leda det, ganska den viktiga delen av den här förhandlingen. Det du nämner med att det går från 31% till 30%, att det är ett litet tillskott, det stämmer. 40 miljoner är inte en stor summa i det här sammanhanget. Och det här har ju allra främst, och det vet säkert många i det här rummet, att göra med att den tidigare regeringen hade en särskild, väldigt stor satsning på det här området. Som jag tycker, det är väldigt bra att man kunde lägga den satsningen. Det är väldigt bra att de pengarna kom ut och kunde göra den nyttan det gjorde. Tyvärr är vi i ett läge där vi inte kan göra sådana insatser just nu och lägga en budget lik den förra budgeten som lades för 2022, där det fanns cirka 74 miljarder i ofinansierat utrymme. En sån budget skulle verkligen spä på svensk inflation på ett dåligt sätt, och då blir det ännu dyrare att upprätta våtmarker. Det blir ännu dyrare att skydda värdefull natur. Ekonomi är tråkigt och ibland sätter det käppar i hjulen för oss, men man måste ta ett ansvarsfullt grepp i det. Och nu ska vi se det sistnämnda. Vad var det då? Det var ju en tredje aspekt i det här. Det var hur vi kan hjälpa dig att det var ju din faktiska fråga. Och här finns det ju mycket att nämna också. Men lite det jag var inne på i talet, att på alla sätt som forskningsinstitutioner, civilsamhället men också näringslivet kan bidra i rätt riktning är positivt. Sen behöver vi alltid från regeringskansliet håll se över regelverk och hur kan vi på bästa sätt se till att pengarna hamnar där de ska. Och där finns det många, eller inte många kanske jag inte ska säga, det är många i det här rummet, men det finns några här i publiken som jobbar med de här frågorna. Så att om ni ser någon som kanske har regeringskansliet på sin skylt, prata lite om vad ni ser för risker och hur man kan optimera våra system så att vi på bästa sätt ser till att pengarna hamnar där de ska.
Vi har ju upp till, vi har ju cirka 15% av vår skog som vi ser som värdefull skog som man skulle vilja skydda, och det är viktigt att det sker på rätt sätt. Och vi hoppas ju att det arbetet kommer fortgå även om den här särskilda satsningen inte längre finns. Ska vi se, har vi, ja, har du tid för en fråga till? Men vi tar någon fråga till. Vi tar en sista fråga. En sista fråga om pengar, och sen kanske vi har lite mer konkreta frågor. Men en sista fråga om pengar. Du pekade på vikten av kontinuitet när det gäller bidrag till våtmarker. Och jag tänker det gäller ju naturvårdsmedel i stort. Det är ju en otrolig slakt på länsstyrelsernas miljöenheter, naturvårdsenheter. Eftersom det inte har funnits någon kontinuitet, och inte finns i år i alla fall. Så där tänker jag, det har inte funnits något utrymme nu i vår budgeten att säga över det här. Men höstbudgeten är ju en helt annan sak. Då har man ju hela statens budget. Och om det nu är så att det är inflationsrädsla som driver på att vi inte skulle få medel till naturvården, så är det här ju ingenting som direkt stimulerar till ökad konsumtion eller något sånt, de här bidragen, utan det är ju snarare sånt som når ut till landsbygden eller landsbygden levande och se till att folk inte blir arbetslösa, så att vi dessutom får mindre utgifter på den typen av konton. Så frågan är vad kan vi förvänta oss framöver då i höstbudgeten? Och jag vet att du inte gillade att prata prognoser, men vet du någonting? Och då menar du specifikt skydd av värdefull natur? Och jag tänker naturvård i stort. Naturvård i stort. För att just exempelvis, när man tar det som exempel då, så tycker jag att det är väldigt fint och snyggt när tidigare regering kan lägga sådana enorma satsningar på ett visst område för några särskilda år. Jag är mer av skolan för permanenta pengar. Att det är 200 miljoner, och jag kan inte varje år gå ut och säga nu är det nya 150 eller 300 på det sättet som det varit tidigare. Om man exempelvis ser till hur satsningen på våtmarker från tidigare regering låg, så varierade ju summorna väldigt kraftigt. Och jag tror inte att det bidrar till en stabilitet i arbetet, och det är ett perspektiv som jag bär med mig. Hur kan vi se till att pengarna gör mest nytta och finns i den stabila bemärkelsen man kan arbeta med, helt enkelt. Så att det är mer det perspektivet som jag har. Jag förstår att det blir väldigt whiplash när man har en stor satsning och den sen försvinner när det kommer en ny regering. Men det finns ju många diskussioner man kan ha om hur mycket pengar man kan lägga på saker och ting. Och det är så att vi har ett stramt ekonomiskt läge som vi har att förhålla oss till. Ja, och det är ett val som man gör också, var man lägger statens pengar, såklart. Jo, men precis. Det är en prioriteringsfråga, absolut. Ska se, har du någon avslutande? Jag har hur mycket som frågor som helst. Jag kan tänka mig. Men det är många frågor som handlar om skog också. Och jag vet att skog inte längre ligger på näringsdepartementet. Den försvann när du flyttade in där, så det var ju lite synd. Ja, du var ett landsbygdsminister och tagit över det ansvaret. Och det blir ju bra där säkert. Men kan du berätta någonting om hur ni samarbetar kring det här med skogsskyddet och skogsbruket? För ju mer varsamt vi brukar skogen, ju mindre vi behöver skydda för att bevara de arter och lever upp till den krav som EU ställer på oss. Så hur funkar det arbetet mellan er? Men här finns det också mycket saker att nämna. Ett fokus på den här konferensen är just EU-lagstiftningen och hur vi hanterar den. Och det tror jag är ett jättebra fokus. Det är någonting som vi från politisk sida också tänker mycket på. En viktig del i det som regeringen från politiskt håll verkligen tar med sig, det är att vi vill att Sverige ska höras mer i debatten kring skogsfrågorna i EU. Vi är en stark röst, vi är ett skogsland. Vi borde ta större plats i den här debatten. Och det är också någonting som lyfts när jag pratar med olika aktörer inom skogsindustrin och annat, att varför hörs vi inte mer, varför berättar vi inte mer om förvaltarskapstanken, jämställdheten mellan miljömål och produktionsmål och våra perspektiv som vi kommer in med. Så att politiskt kommer det vara ett fokus, och utöver det så arbetar vi på lite politik som kommer dyka upp inom skogsfrågorna i närtid. En viktig del att lyfta här är också industrins vilja att vi har höga miljökrav, har en stark miljöbalk, har lagstiftning som skyddar våra skogar. Det är ju ett verktyg för konkurrens för vår skogsindustri. Så att även industrin har ju ett perspektiv av nytta, och det där är någonting som präglar utvecklingen som sker nu med massa EU-lagstiftning för miljö och klimat. Den här bilden av att så här, det heter Green Deal av en anledning, det är en deal. Det finns en vinst att göra på att värna miljö, att värna klimat. Och det är inte välgörenhet att exempelvis värna sin naturmiljö, utan det är någonting som ska vara en styrka i en framtida ekonomi som är mer hållbar.
Säger den svenska rösten någonting om hyggesfritt skogsbruk till exempel? Hur vi kan gå vidare med det? Det är på Kullgrens område, så jag ska inte uttala mig allt för skarpt kring det. Men den generella principen är ju att vi fortsatt bygger vidare på förvaltarskapstanken. Att vi vill ha god dialog med de som äger skog i landet, vare sig det är Sveaskog eller det är en familjeägd yta. Så att vi vill ha god dialog och vi bygger vidare på principen om jämställda produktion och miljömål. Bara en liten reflektion på det. Det är ju lite intressant. Det är inte egentligen en fråga, det är en reflektion. Att vi verkligen har ett produktionsmål och att det inte bara är miljömål. Det tycker jag är lite intressant. Ja, och det sker ju väldigt mycket inom EU på den fronten. Ja. Eftersom man exempelvis vill ha mycket biobaserade produkter, biodrivmedel och på olika sätt nyttja verken av skogen när man avverkar den helt enkelt. Och då blir det ju en liten diskussion när vi dels har lagstiftning som handlar om att bevara mer natur, bevara mer skog och samtidigt säger att vi vill ha mer produkter som är träbaserade och vi vill ha mer produktion av skogen. Så att det är lite spännande diskussioner som sker inom EU-nivå även där. Ska vi se? Ska vi tycka att vi har kommit in punkt? Men stanna här lite för vi har skicka med dig en liten present också förstås. Spännande. Lite så här, du ska få en liten extra grej. Det här är den senaste i raden av nationalnycklar. Och den lanseras inte för nästa vecka, 4 maj. Men den handlar om sniglar eller blötdjur. Jag vet inte om det karaktäriserar något i politiken. Eller så. Jag vet inte. Snigelfart. Nej. Sant, vi får öka farten. Men i det så behöver vi alla i det här rummets bästa hjälp. Så att som sagt, prata med oss, hör av er och berätta vad ni tycker är lite finliret som vi försöker luska ut själva. Man kan inte göra det ensam. Så att, Jag är övertygad om att man vill hjälpa till. Och här är en speciell liten present till dig. Du bor ju i en av landets minsta kommuner, en väldigt liten kommun, Sundbyberg. Minst yta i hela Sverige. Ja, säger jag. Ja, jag har också bott där. Det är lite grönt runt Lötsjön och Rostasjön. Ja, golfängarna där. Ja, naturreservat, precis. Det har Liberalerna. Och här har du nu fått en karta med rödlistade kärlväxter utprickade på Sundbybergskartan. Mm. Och jag har hört att du har en hund, Laban. Ja. Så när du går med Laban tar du kartan och sen så kollar du upp och så rapporterar du i Artportalen. Utmärkt. Tack snälla. Tack så mycket. Tack.